Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en helt enorm Ullareds haul. Så här ser påsen ut. Jag har också redan idag spelat in en klädhaul från Ullared där jag har testat massa kläder, bland annat den här byxdressen som jag har på mig nu. Den videon kommer om den inte redan ligger uppe. Så det kommer alltså en till Ullareds video, men jag tänkte visa er allt annat som vi har handlat. Vi handlade för 8000 typ, 9000 kanske. Och I'm very excited. Det första jag ska visa, vi hoppar in helt enkelt. Det är det här Fredrik köpte. Min fästman är ju sjöman och han köpte en ny kabinväska. Eller vi köpte en ny kabinväska som han då kan ha. Så den har han plockat på sig. Här är det både Fredriks grejer och mina grejer och våra gemensamma grejer. Allt låg i samma, jag har bara plockat ut mina kläder för att kunna göra klädhaulen. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag lägger upp 3-5 skönhetsrelaterade videor i veckan. Jag vloggar lite grann, men allting handlar i stort sett om smink, hår, hudvård etc. Så prenumerera jättegärna om du inte redan gör det. Och jag sitter ju på ett väldigt konstigt ställe idag som ni kanske förstår, men jag fick inte plats med den här enorma påsen vid mitt sminkbord. Så jag sitter framför vårt fönster och jag har bara liksom sjabblat runt det. Det första jag har köpt här, det är till min systerdotter. De ska ha till någon muta här någon gång när hon är, när jag är barnvakt åt henne. Det är som såna här kritor som man kan måla håret med, som åker ut i, liksom, i vattnet. Det är som ett hair chalk. Den köpte jag åt damen Gräs. Sen köpte vi, de här använder vi här hemma. Det här är tvättmedel, det här är tvättkapslar. Och jag gillar det här, är alltså en sån här liten kapsel är alltså en tvättmaskin. Jätteenkelt att dosera och jätteenkelt och liksom så. Älskar de här, de är också parfymfria, vilket jag tycker är jättebra. För att jag har eksem och nu för tiden så triggar inte det mina eksem så jättemycket med parfym, vad heter det, tvättmedel och sånt, men det har jag gjort tidigare så jag liksom fastnat i det. Så jag köpte två sådana megapack, det är mina favoriter. Vi köpte också några såna här påsar med gummihandskar till när vi, du vet, för att skydda naglar och sånt när man diskar eller rensar avlopp eller sådana där grejer. Så några sådana, de kostar bara 5 spänn, så vi köpte några stycken och det är i naturgummi. Det brukar jag vara noga med att välja. Sedan så har Fredrik köpt, det här var så himla bra måste jag säga. Det är ett tredje par där, med Björn Borg kalsonger. Han köpte de som var blåa, ett multipack med svarta och blåa och blåa och gröna. De här kostade, nu ska vi se, 299 för det stora tror jag. Nej, jag minns inte. Fan, jag skulle tagit med kvittot, men det spelar ingen roll. Undrar ni över priserna på någonting speciellt, så skriv det i kommentarsfältet, så lovar jag att kolla på kvittot också och liksom berätta vad de kostar. Men jag tror att de här är 3, och det är alltså 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 par kalsonger. Det betalade vi 1000 spänn för typ, eller strax där under. Så jättefina, fanns i flera olika sorter. Så de är jättefina, de tror jag att Fredrik kommer vara jättenöjd med. Jag lägger Fredriks grejer här bakom. Sen köpte jag en sån här, det här är ett manikyrset, det här är alltså en liten, liten svag elfil. Och den vill jag ha framförallt när jag byter gellack på mina naglar. Jag gör ju ofta det hemma själv, inte alltid, men ofta det hemma själv. Och ja, jag köpte en sån här, tyckte den var så himla smidigt, typ 50 spänn. Och det är som sagt inte direkt för att fila mina naglar, utan mer för att få bort gellack lite snabbare på mina byggda naglar. Så att jag kan byta det lite oftare. Really like that, jag hoppas att den funkar, den kostade typ 50 spänn. Måste säga att jag är mycket taggad. Köpte lite kökssvampar, det behöver man alltid. Rengöra vårat hem, ni vet, som man bör. Köpt lite sminkservetter. Jag använder inte sminkservetter på ansiktet någonsin egentligen. Men jag använder dem för att ta bort typ swatches på händer och sånt när jag filmar. Eller för att rensa upp under ögat när det åker ner mycket ögonskugga och sånt. Och det har jag köpt en ganska schysst hög, så det kommer nog mer här as we continue. Vi köpte två stycken flak med Nocco. Det är mango-sorten. Fredrik köpte någon av den här Legend Soda. Och sen tror jag att det är en sista smak, men jag vet inte, här. Jag tror att det här var den nyaste. Det är Golden Grape. De flesta har vi plockat upp, men jag lämnade några här. Noccorna är inte jättemycket billigare, inte Celsiusen heller. Jag tror att vi betalade 14 kronor styck plus pant för dem. Medan i butik brukar det vara 2 för 36, 35, någonting sånt. Så det var väl ett ganska schysst pris, och sådana har vi köpt massor. Och det kommer väl att komma upp här
under tiden som vi håller på. Jag har köpt 2 stycken handväskor och den här var så himla fin. Jag och Fredrik ryckte i den här samtidigt och bara så himla fin. Det här är alltså en superfin, relativt liten väska i typ dusty pink och en guldkedja. Sjukt nöjd med den här och sjukt fin, så himla himla fin. 149 spänn. Och sen köpte jag faktiskt en till och den var också så fin. Den är lite mer så här quiltad på framsidan, jag tror att ni ser. Och sen är det en kedja här också. Det har ju jag på min favorithandväska här också, som man kan hålla den i eller bara ha den hängande så här och så. Ha den hängande över sig eller så. Jag tyckte den här var sjukt fin också. Och den här kostade 139, en av dem kostade 139 och en 149. Och den här storleken är skitbra, jag får plats med liksom alla saker man behöver, plånbok, telefon etc. Jag kan ha vlogkameran, ett solskydd etc. So I'm very excited, så båda de handväskorna är jag jättenöjd med. Jag tror att det kommer bli löjligt bra. Sedan så köpte Fredrik 2 stycken, de kommer väl här den andra snart säkert. 2 stycken skärp, han gillar de här som är typ lite mer flätade. Han köpte 1 brunt och 1 svart. Fredrik fick faktiskt tag i en hel del superfina kläder också på Lared. Jag kan ju visa er lite grann, även om majoriteten av er som tittar tror jag är kvinnor och använder kanske inte riktigt den här typen av kläder. Men ifall ni ska köpa till någon eller ni är sugna själva, så i alla fall, det här är en svart t-shirt. Alla t-shirtar kostade bara 50 spänn styck. Här är en mer turkos med lite tryck. Och här är en vit med lite sailor print. Det gillar ju min sjöman. Sedan är det en, nu ska vi se, en grön. Och sen är det, han behövde verkligen nya baskläder, så det här var hur bra som helst. Sen köpte han också, den här kostade inte 50 spänn, den kostade 99, fortfarande så billigt. En pikétröja med lite tryck på. Jag tror att det var kläderna som Fredrik hade köpt just på Ullared. Vi var faktiskt förra veckan, ni såg ju det kanske, det är väl 2 vloggar sedan. Då var vi på Heder Fashion Outlet och Fredrik köpte jättemycket kläder, så han var jättenöjd. Man behövde bara lite mer baströjor, du vet, så man kan ha lite slit och släng liksom, och slänga tvätten och så ofta. Till min systerdotter köpte jag också den här till en random muta. Det här är en Color Reveal Barbie. Och det här är alltså då, för er som inte vet det, så är det som en satchel här i. Och sen lägger man Barbie-dockan i vatten och då får man se hur den ser ut. Och hon lever ju för sånt här, min systerdotter. Så den har jag också köpt till muta vid valfri barnvakt. Mensskydd har jag köpt. Jag köpte Always Ultra och Libresse. Jag var en sån som köpte båda sorterna. Vilket typ är ni? Jag brukar använda bindor mycket mer än tamponger. Jag vet inte hur ni är, men jag gör det i alla fall. Sen har vi köpt massa såna här smaker för SodaStream. Jag köpte 2 stycken Pepsi Max. Det är ju Fredriks favorit då, Pepsi Maxen. Sedan köpte han en Mountain Dew, också sockerfri. Och sedan köpte jag en energi, SodaStream energidrycksmak. Jag hoppas att den är god, den har inte jag smakat innan. Jag brukar alltid glömma bort att använda våran SodaStream. Men jag tänkte att jag skulle försöka och komma ihåg det nu, duktigare. Jag köpte lite andra saker också i smaken, men de kommer väl här lite löpande. Jag köpte i alla fall en vattenmelon och en jordgubblime utav de här Sodamaster. Det är liksom de billiga SodaStream-märket så här smaker, och det är till liksom bubblat vatten. Och de här älskar jag, de andra är min favorit. Det här är SodaStreams egna märke och det här är Lemon Strawberry Drops. Och sen så är det en annan, jag kommer inte ihåg vad den heter nu, varför det. Men den kommer väl här sen. Och det är liksom bara för att göra, det blir inte läsk utan det blir smaksatt bubblat vatten. Och de här är sjukt goda och de är väldigt mycket billigare på Ullared. Så jag hoppas att ni, den kommer att manda snart. Jag har också köpt lite såna här paket, vi pratade ju om sminkservetterna innan. Vi ska se här, om sminkservetterna tidigare, och då har jag köpt en hög, men jag har också köpt en hög med baby wipes som jag också använder på händerna. Jättebra, från början brukar jag ha baby wipes typ när jag får sminkkläder eller fläckar och sånt på kläderna. Vilket jag får en hel del eftersom jag håller på så mycket med smink. Men sen har det också funkat på händer och sånt. Jag har köpt 2 stycken paket klädnypor. För att vi bor ju i en hyresrätt och precis nedanför vår lägenhet så ligger tvättstugan. Och vi har som ett litet torkrum, men så här på sommaren när det är så här fuktigt, då blir saker typ inte torra så fort. Så man får hänga det ute, och då har vi insett att vi inte kunnat göra det för att vi inte haft några klädnypor. Så nu har vi köpt det, så nu ska jag hitta någon liten korg här hemma som jag kan lägga dem i. Så att vi har det. Här kommer lite mer Nocco.
Här kom en sån till, det var vattenmelonsmaken på den där bubblade vatten grejen. De här använder vi otroligt mycket nu på sommaren för att typ marinera kött och lägga saker, alltså när vi åker, du vet, så här, tar med fika etc. Det är fryspåsar med, som går att stänga, alltså som är återslutbara. Och det är då, vi köper de små och de stora. Och vi försöker ju att vara duktiga att typ återanvända dem och skölja ur dem och så. Det går till en viss gräns, men ja, vi använder ändå så pass lite liksom engångsplast, så det känns ok. Och det är något som går igenom här som sagt, speciellt på sommaren när man kanske är iväg lite mer, vi grillar lite mer än vanligt, vi har med oss saker. Harley ska ha både godis med sig och han kanske ska ha mat när vi åker till ställen och så. Och apropå mat så har Fredrik köpt lite såna här snacks, pork chips, ölkorv, rackabajsare varianter. Han har mer pork chips. Fredrik gillar att snacka på sånt här. Jag är ju inte så jättebig fan, men Fredrik tycker om det. Och det är väl bra att ha snacks. Ännu mer så nu på sommaren, tänker jag. Absolut. Vad har vi köpt mer då? Fredrik har också köpt lite Fruxo. Jag tror att tanken var att det här skulle vara på resan hem, men it doesn't matter. Jag köpte också två stycken såna här klädrullar. Ni bråkar alltid på mig, i varenda video får jag höra det. Du har så mycket vitt hår på dig. Och jag bara, ursäkta, jag har en vit hund. Ni stör i alla fall alltid som fan på att jag är hårig. Så, jag har köpt klädrullar så jag kan rulla av med kläderna. Så ni slipper vara irriterade på mig. Och det här är ju då refillpaketet. Jag tror att de kostade en 10 styck. Alltså 10 spänn för den här och 10 spänn för den här. Värt ändå. Sen har jag köpt lite leggings och lite korta. Alltså biker leggingsen. Och de långa leggingsen på Ullared, jag köpte två varje. Jag har ganska mycket gång nu, mina absoluta favoriter är från H&M. Jag har länkat dem tidigare på kanalen flera gånger. Men, de här är riktigt bra, speciellt cykelbyxevarianterna. Och jag då som har lår som går ihop och är väldigt tjock. Och det går ihop väldigt mycket. Jag sliter ut leggings otroligt fort. Så de här är sjukt värda att ha för att de kostar bara 50 spänn styck typ. Inte ens det tror jag, de här kostar 39,95 och de 49,95. Så sjukt väl, jag köpte bara två utav varje. De här är nästan alltid slutsålda, känns det som, i min storlek. Jag har 52-54. Och ja, de här är i alla fall skitsköna. Älskar så mycket. Jag lägger dem på marken. Till systerdotter har jag också köpt ett Pokémon trading game. Det här var svårt, hörrni. Vad är, jag visste inte att Pokémon var en grej igen, men hon tycker att det är en grej. Så hon har hon ska få en Pokémon, ett Pokémon-spel i alla fall. Och jag ska imorgon, och den här videon har ni säkert sett, för jag planerar att vlogga imorgon. Jag hoppas att det blir så. Vi ska till Liseberg imorgon. Och då tänkte jag att jag skulle ta med dem så hon kan sitta och pilla lite med dem typ när hon är lite trött och vi sitter och äter och så kanske. Till min lilla systerdotter som inte är så gammal än, så har vi köpt flera stycken såna här paket med washable color markers. Det här är alltså tuschpennor som går att tvätta bort. Och min systerdotter nummer två är ja, hon gillar att rita på saker. Så att de här går åt. Så vi har köpt flera såna här paket med washable markers. Det gör en big deal på städningen, kan jag säga. Jag vet att de har haft ganska mycket problem med att dottern har målat på deras möbler. Tandkrämen, Ullared Gekos har den bästa tandkrämen. Jag älskar den här. Det här är deras röda. Det är den bästa. Fräsch mint som inte är för tung. Absolut nödvändigt. Och det är fantastiskt, för dagen innan vi åkte till Ullared så öppnade vi den sista vi hade på lager. Så that is my favorite. Jag köpte också den här efter mycket påtryckningar och hot från er. Nej, vad ska, inga hot. Det här är Garnier Fructis, deras papaya hair food, banana hair food och macadamia hair food. Hårinpackningar, och de här säger ni ska vara helt vansinnigt bra. Och det ska vi ta reda på, de luktar i alla fall helt vansinnigt gott. Det fanns också schampot och balsamet och det i de här serierna. Men jag tycker, jag använder hårinpackningar mer och jag tror att det är de här som är otroligt omtalade. Så vad tycker ni om de här, har ni testat dem? Jag köpte i alla fall varje, de var jättebilliga, 50 spänn typ. Jag tror inte ens att det var 50 spänn, 40 spänn typ. En ny kökssax. Det har vi ju aldrig när vi behöver det. Så då har vi en liten kökssax. Jag har köpt en ny plånbok till mig. Det är med, det är bara en korthållare så här. Med ett extra fack.
Och jag är så, min plånbok är sönder, så jag behövde bara tänka, den här kostar upp till 30 spänn. För att jag vill ha en liten, jag har en sån här idag som man kan skjuta upp, ni vet. Och det är skitsmidigt, men de är skitdyra och jag vill ha något som är ännu mindre och smidigare. Så den ska jag installera sen. Jag köpte världens minsta lilla stekpanna. Den här ska jag använda för att steka American pancakes i målet. Den är gjord för att steka ägg i, men jag ska använda den för att steka pannkakor i. Jag älskar pannkakor, för som inte vet det så är det typ topp 2 favoritmat of all time. Sen pratade jag tidigare om tvättmedel och att jag gillar parfymfritt. Nej, alltså mina eksem som sagt påverkas inte jättemycket av det, lika mycket som när jag var yngre, men det sitter fast. Men vi har köpt nya handdukar nyligen och verkligen investerat i nya handdukar till kroppen, håret, händerna och sånt inne på badrummet. Och hon på Hemtex rekommenderar att man ska använda sköljmedel med dem för att de ska hålla sig mjuka. Så jag köpte 2 stycken. Det var 2 för någonting. Och det här är Comfort. Jag ställer bort den ena här så ska vi se. Det här är Comfort Creations och deras Sandalwood och Honeysuckle. Och den här är, den här luktar så gott. Åh, den luktar fräscht men ändå jättegott. Så jag ser jättemycket fram emot att använda den här. Jag hoppas, jag kommer märka direkt om det irriterar mina eksem. Då får jag sluta och ge den typ till min syster. Men den här luktade så himla sjukt gott. Så jag tänker att vi testar. Annars så får handdukarna klara sig utan sköljmedel. Men gud, jag fick något här nu i min nos. Lite mer baby wipes köpte vi. Sen har jag köpt ett par marker kit, vanliga tuschpennor som jag tänkte att jag skulle ha här till det större barnet. Vi har, alltså jag har som en liten låda här med hennes grejer när hon är här, så att hon har lite att leka med och slippa släpa så mycket saker när hon är här. Så vi köpte lite vanliga pennor också. Mucho bra. Jag har jättemycket problem med mina underarmar, att jag får väldigt väldigt lätt ont i mina köttlar. Så jag testade en ny deo. Det här är deras Dry Comfort och den luktar sjukt gott, så jag är taggad. Niveas deos brukar generellt funka väldigt bra för mig. Så I'm excited. Lite mer såna här vattentuschpennor. De här är ju så här, så fort det kommer vatten i dem så är de ju förstörda. Och ni kan ju tänka er vad en 2-åring gör med de här. Så vi köpte en hel gäng som vi hoppningsvis kan ha lite längre. Jag tjatade så himla mycket att jag var tvungen att byta batteri i min kamera. Men Fredrik har också köpt 2 stycken Beef Jerky Original. Och det är ju också såna här typ snacks som man kan snacka på. Jag har köpt massa såna här förpackningar. För jag vet inte vad de här tar vägen med såna här bobby pins. Det köper jag alltid en hel hög av. För att jag vet inte ens, jag försöker att vara jätteduktig och lägga dem i en skål, men de försvinner alltid. Vem är det som äter upp dem liksom? Men så himla bra, och det köper jag också alltid. De här kostar typ 5 spänn styck, och det är väl 100 stycken i en sån här tror jag. Sjukt värt, I always buy them. Jag köpte också lite såna här tofsar som är lite tjockare, som jag kan ha när jag sover. När jag bara vill sätta upp en lös knut och så, nu när det är så himla varmt och så. Som inte är liksom, sliter på det lika mycket. Och så köpte jag såna här, sista typen av tofsar, såna här genomskinliga små tofsar. Och det är ju för att jag inte vill att det ska synas upp när jag har små tofsar och sådär. De här använder jag också jättemycket när jag gör systerdotterns hår. Så har jag också köpt några paket. Fredrik köpte också en ny plånbok. Det här är en mer standard herrplånbok liksom. Jättebra. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, det är Fredriks. Jag köpte en till deo då, eftersom jag ska testa några nya. Det här är Rexonas senaste deo. Och jag vet inte när jag testade en Rexona sist. Men det här är, det luktar jättegott. Det här är i alla fall deras 96 timmars deo. Så, I'm excited, jag kommer testa någon av dem omgående. Just nu använder jag Lövengrips, som jag tycker jättemycket om. Jag köpte en stor Vanish Oxy Action, ni vet en sån här för fläckar. Min största fläck i livet är ju smink såklart, och den här är typ den enda som tar bort sminkfläckar i kombination med baby wipes. Så jag köpte en stor, de är mycket mycket billigare på Ullared, typ halva priset mot vanligtvis. Så jag köpte en stor och sen brukar jag falla över i den lilla som vi har här hemma. Jag testade lite nytt torrschampo tänkte jag, det här är Proffs nya torrschampo, ett lightweight dry shampoo that adds volume, body och shine. It's 100% vegan och flake free.
Så jag köpte två sådana här för de var så billiga. I'm very excited. Och det stod bigger and better, eco-friendlier bottle. Och de här var tydligen helt nya. Jag känner igen de gamla proffs dry shampooerna. Så det känns bra. Vi får se. Och jag köpte också, den här var ännu billigare. Det här var från Batiste, deras torrshampoo. Och jag har inte använt Batiste hårshampoo på några år. För ett tag trodde jag att det gjorde att mina eksem kom upp i hårbotten. Men jag tror inte det hade med det att göra. Så jag ska testa några flaskor Batiste. De kostade bara 20 spänn tror jag. Vilken jävla skillnad. Och en annan som är stor konsument av torrshampoo. Alltså jag går igenom flaskor efter flaskor. För det värsta jag vet är att tvätta håret. I'm very excited, jag behöver alltid fler torrshampoon. Jag köpte vätskeersättning till våran lilla vovve. Jag hade den en sån här öppen så här på, när det är så här varmt. Alltså det var 30 grader här idag, 30 grader här igår. Hundarna behöver, eller djuren överlag behöver ju få i sig ett extra vätska. Och det här är alltså vätskeersättning som man bara då blandar ut med vatten. Och det här lägger man då i djurets vattenskål och det smakar ingenting, det blir lite grumligt vattnet. Men det smakar ingenting så de flesta hundar går med på att dricka det. Har liksom ändå är sjukt svårflörtad, han går med på det också. Sopsäckar, det behöver man väl alltid hemma, vi hade inga så jag tog en sån. Här var den som är min favorit, det här är SodaStream's Peach Drops Floral Essence Sparkling Water. Det här är min absoluta favorit som jag älskar. Och den är helt slut hemma så jag är jätteglad för de är mycket billigare på lördag också. Såna här små stavar som du stoppar i toan så att när du spolar så luktar det gott och fräschar upp toan. Really like them, jag köpte med lime. En osthyvel som Fredrik ska ha med sig till England. De har ju inte sånt där. Så Fredrik ska ha med dig till jobbet i England. Han jobbar ju där, för jag som inte vet det. Här var Fredriks andra koppel också tänkte jag säga. Fredriks andra skärp och det är det svarta då, ja. Sen köpte han också destillerat, världens finaste sprit, från absint till whisky. Och den här tror jag att han sa kostade 9,95. Så typ ingenting. Och han är ju väldigt intresserad av tillverkning av vin, öl, whisky etc. Så jättekul, verkligen. Det är så svettigt här inne nu. Sen köpte jag, det sista jag köpte till damens systerdotter är sån här hårglitter. Och det är ett i silver och ett i guld som jag kan spisa upp henne till när det är dags. Fredrik var också den mest manliga av manliga. Han köpte Axe Body Wash och det här är 3-in-1 hörni. Och det är Iced Mint och Lemon Scent. Det luktar faktiskt riktigt gott. Sure, vi har ju bara 600 flaskor duschgel i duschen så det är klart att han skulle köpa det. Jag köpte också en burk vaselin. Det behöver man alltid, typ till när man färgar brynen, alltså rubbet. Skavsårsplåster. Sen är det bara massa mer tofsar och wipes här i. Skavsårsplåster behöver man alltid så här på sommaren också. Nya sandaler och allt möjligt. Och det är allt som jag köpte på igen. Ni tänkte, men gud, blev det så mycket pengar. Men jag köpte också en hel del kläder som jag tänker att ni ser i den andra videon. Glöm inte bort att kika på den. Tack för att ni tittade på dagens video. Vi köpte säkert någonting mer som jag redan har plockat upp. men jättekul. Glöm inte bort att stanna kvar på kanalen och prenumerera jättegärna. Jag gör jättemycket rolig content om jag får säga så själv. Allt från skönhet till vloggar och det är mycket content. Så jag hoppas att ni vill vara med. Och glöm inte bort att jättegärna lämna en tumme upp på den här videon också. Så att jag vet att ni tyckte om den. Ha det så bra nu. Hej då!